Kristoffer Ander, vinnare av Main Event i Christmas Poker Week 2014. Första live-titeln efter ganska många år som professionell pokerspelare. Hur känns det? Ja, det var väldigt skönt. Verkligen få vinna en rakt ut. Och, ja, det känns jättekanon. Jättekul. Du berättade att du kom hit till Göteborg för att fira nyår och bestämde dig för att spela turneringen som någon sorts förfest som vi kallar det för. Hur tycker du att resan från start av turneringen och hit har varit? Har det gått liksom relativt smärtfritt eller var det ups and downs? Nej, det har varit väldigt mycket ups and downs som det alltid är. Ja, i början på dag ett så var jag nere på 10 000 och så drog det igång världens bästa cash game. Då var jag jättesugen på att skjuta ut mig, men så lyckades jag dubbla och vinna massa marker, så jag kom upp i stack och slutade dag ett bra. Sen ja, dag två började taskigt, men sen så flöt det på jättebra. Dag tre, eller finalbordet nu, fick vika en viktig hand i början. Jag vet inte om jag stod eller inte, men ja, så jag tappade ner lite då. Men sen efter det så flöt det på jättebra. Vann väldigt många potter och allt gick vägen. På slutet så var du väldigt stor chip leader mot både Kron och Overland. Och du satt med 2,3 miljoner, de hade ungefär 250 000 var. Du slog ut bägge två med låga pocket tvåor. Och vet ju i princip där när ni hamnar all in att du nästan alltid har en coinflip där egentligen. Funderar man så liksom att det finns en bättre chans senare, eller är det självklart att ta de lägena? Ja, men just då så hade jag kört på ganska hårt och alltså just de två sista händerna där jag hade pocket tvåor, så var det, ja, de hade ju inte mer än 15 big blinds var, ja, första handen så var det ju last från Kron. Då är det ju lite mer tveksamt att syna av i big blind då, som jag gjorde, men ja, jag kände att jag kan ta en chans nu, det hade gått på bra liksom. Och sen handen efter så lastade jag ju faktiskt mot öppning 20 big blinds, eller 20 big blinds effektivt, och då ja, då ska man väl alltid göra det. Och så, men han synade ju och så var det flip. Och så vann jag den också. Du är ju en framgångsrik cash game-spelare sedan tidigare. Nu har du fått 300 000 i prispengar så här. Är det någon skillnad på att vinna pengar så utifrån hur man känner att man vill göra med det? Att det går direkt in i rullen, eller vill du göra något speciellt när du har vunnit dem på en enskild turnering? Så här? Nej, det är ju klart det blir ett extra roligt nyår hos Silly. Men ja, i övrigt så är det väl, ändrar väl ingenting. Men det är alltid mycket roligare att vinna pengar i turneringen än vad det är i cash game. Det är ju det roligaste inom poker, är ju att gå vinna live-turneringen. När ni satt er på finalbordet idag så visste du ganska mycket om spelarna som du hade runt dig och du gick in som chip leader. Hade du liksom bestämt dig som plan då att du skulle köra på hårt, eller vill du vänta och se hur det utvecklas strukturmässigt? Ja, planen var att köra på hårt från början. Men jag hade ju Kron till vänster om mig som jag visste skulle kanske göra lite mothugg. Och så hade vi två shorta. Men jag vet inte, allting i början bara... Det gick ju så himla snabbt, det flög ut spelare och jag vet inte, när jag väl öppnade så fick jag väl hem några potter och sen så hamnade jag lite trubbel i en hand, men ja, nej, det, jag körde på ganska hårt när det var fem kvar typ. Och det gick ju bra, jag prickade mycket och ja, allt gick bra typ. Svårt att få det att gå bättre än så här, så att du står här som vinnare till slut, ja, i alla fall. Ja, precis, ja, men det var väldigt mycket, ja, det var bra, det gick bra. Okej, stort grattis. Tack så mycket.